Ja, man kan göra så mycket med trä och det är det som jag tycker är kul. Man kan omvandla det till en fin möbel istället för ett vanligt trä, helt enkelt. Det är liksom bra bransch att söka till nu eftersom det är mycket utbud. Eftersom alla behöver liksom någonting snickrat. Alla behöver möbler och sånt liksom. Jag har valt den utbildningen för jag tycker det är kul att arbeta med trä. Jag pratade med min så här slöjdlärare när jag gick i nian för jag funderade på att gå den utbildningen. En fantastisk miljö att jobba i. Just att jobba med trä, jobba med hantverket i det. Den stoltheten man har i den biten. Tittar man på tillverkningen här hos oss så har du stora möjligheter att lära dig olika moment. Så det är inte bara att man står kvar på ett ställe utan vill man utvecklas har man möjlighet till det.